Vad gör ni här? Titta på bilar. Är ni här varje år eller? Ja, har varit så en massa år. Är det någon favorit? Nej. Du har ingen typ av favoritbil? Det ska vara någon hot rod i så fall. Men vad är grejen med att sitta här då, på gräset? Det är ju roligare än att sitta hemma och läsa Aftonbladet. Ja, det kan jag hålla med om. Ja. Är det mycket fina bilar va? Ja, det är det. Mycket fina bilar. Och en hel del skrot också. Men det är ju de fina man tittar på, men man får ju även lov att se de andra när de passerar. Ja, hur många år har du varit här då? 20. Oj. Ibland åker vi fram och tillbaks, vi bor inte så långt härifrån och ibland sover vi över. Ja, vad gör du då? Ja, man kollar. Vad är det som gör det här grejen med Rättvik? Varför sitter du här? Ja, det är allmänt bilintresse. V8 motorer. Har du någon favorit? Ja, det är Ford Galaxy. Thunderbird skulle vara på Galaxy. Ja, tidigare. 60. Början på 60. Men de är fina. Ja. Ja, hur länge har du suttit här då? Ja, jag har fått den sist nu. Ja, vad gör ni här då? Ja, det är ju Rättvik vet du. Det är hela veckan så det har varit mycket bilar. Ja. Det är kul att sitta här nere, de kommer ju här förbi. Det är mycket fina bilar där. Ja, fantastiskt. Det här, det är ju första gången vi är här. Alltså det går inte att föreställa sig. Man har ju hört om det här, men det måste upplevas. För att det är ju så stort så det är ju makalöst. Alltså. Över alla förväntningar faktiskt. Har du någon favoritbil då? Ja, ett Thunderbird. Ja, har du sett någon då? Ja, några stycken. Och hur länge har ni suttit här då? Ja, vi har nog varit här med nästan varenda dag och kväll lite grann också. Inte för sent, för man blir rätt trött när man sitter. Man brukar väl sitta 3-4 timmar, det räcker ju. Ja, vad har ni sett för andra grejer då? Ja, det har ju varit motorcyklar och cyklar. Och det har varit här när de kör omkring i tidstypiska kläder. Speciellt tjejerna var ju aktiva där. Det var kul att se. De var ju sytt och klippt och förmodligen var jävligt duktiga att få till de där tidtypiska 40-50-talskläderna. Det var lite kul att se. Det var lite flashback när man var liten själv faktiskt. Så att det... Och sen har det ju varit backtävling uppe i Slalombacken och så var det ju de här snöskotrarna på vattnet. Ja. Och hur gick det då? Ja, det gick rätt bra. Och ingen som druttade i eller? Det var många som druttade i. Men det var kul att se det. Det var ju tydligen första gången här på festivalen också. Men jag har aldrig sett det förut. Så man tror ju inte att en snöskoter fixar det, men det gjorde de. Ja, det var kul. Vad gör ni här? Titta på cruisingen. Ja. Trevligt. Ja, kalorhärligt är det. Det är första gången som jag är här. Så klar häftig upplevelse måste jag säga. Det är stort. Ja, verkligen stort. Jag hade sån tur så vi fick lyft med en 63a Impala och åkte runt och jag hade ingen aning om att det var så här stort. Mm. Ut bland byarna och det var fest överallt liksom, folk överallt, det var skithäftigt. Mm. Alla satt och vinkade liksom och var trevliga och goa. Mm. Helt underbart. Jag har ingen bil själv. Jag har haft, kommer att skaffa igen så småningom. Är det här någonting du kommer att besöka igen? Ja, det tror jag faktiskt att det kommer att bli. Ja, igår sa vi att nästa år har vi en egen bil. Ja. Ja, ni får hålla utkik där på blocket. Ja, vi får kolla på många sidor. Ja. Tjena! Tjena! Ja, vad gör du här då? Kika på bilar, träffa trevligt folk, drucka lite öl, äter gott. Har du någon bil själv? Jag har en 38 Opel Olympia i hot rod utförande. Och en 64 Chrysler Valiant. Och några Amazoner. Ja, några Amazoner det. Ja. Jajamän. Är det första gången du är här eller? Andra gången. Jag var ner förra året också och kikade. Mm. Så jag tänkte jag skulle byta ut bilträffarna i Norrland mot bilträffarna i södra Sverige istället för att träffa nytt folk och se nya bilar. Ja, men den som inte har varit på cruisingen här måste nästan vara här för att förstå hur stort det är. Ja, det måste, man måste vara på plats och se och få uppleva det. Alltså, det är riktigt härligt alltså. Och
trevlig stämning i hela samhället. Så det är riktigt, riktigt, riktigt trevligt. Tjena! Ja, hej då, hej då! Vad gör du här? Ja, jag kollar på cruising, såklart. Ja. Kör du någonting eget, eller? Nej, inte ännu. Det kommer. Ja, har du sett något roligt då? Mycket fina bilar, trevlig stämning, bra folk. Alltid topp i Rättvik. Är det första gången du är här, eller? Nej, det är 10-12 året i rad, kanske. Oj, då är det här ett tag. Absolut. Har du någon favoritbil? Chevrolet Bel Air 55. Det är väl tanken att... Det ska komma inom kort. Har det varit roligt i Rättvik? Vad är det bästa med Rättvik då? Den gröna fontanen som den är grön. Och andra badstället vi gick till, för där fanns det inget sjögräs. Siljan? Ja, Siljan. Ja. Och bilarna. Var det någon favoritbil då? Den här lastbilen. Den stora gröna? Stod BP på, va? Ja. Den här likbilen. Likbilen? Ja. Varför var den häftig? För att jag var lite död och var elden på där inne.